Hejsan hoppsan god vänner, Frödings föda här igen. Och här står jag med Emily. Ja. I alla fall. Och vi ska väl gnaga på lite mer chips tänkte vi. Yes. Vad blir det idag för något? Idag blir det grillad paprika med vitlök och chili. Mm. Och det är från Estrella. Yes. Men jag vill bara öppna. Ja, vad tror vi egentligen om dem? Gillar du paprika? Jag gillar paprika. Med vitlök? Kanske med vitlök. Alltså jag gillar ju vitlök. Mm. Jag vet att förra gången när vi körde så sa jag att jag inte gillade chili och ändå gillade jag chipsen. Mm. Så det blir en spännande blandning det här. Ja, vitlök tycker jag är jättegott. Mm. Så ja, allt med vitlök gillar jag oftast. Då hoppas vi att det smakar vitlök då. Ja. Jag tar några här. Mm. Let's go! Alltså det var ju mycket smak. Mm. Ja. Var det? Väldigt udda smakkombination kan jag säga. Jag vet inte om jag skulle gissa att det var de smakerna i ett blindtest så att säga. Måste jag... Nej, men alltså, jag tycker ändå att jag känner lite vitlök där. Mm. Men jag känner ingen chili där. Nej, men sen blir det ju svårt faktiskt. Mm. Grillad paprika med vitlök. Det står, den heter ju grillad paprika och sen står ju det här med små bokstäver, mm, vitlök och chili. Så det är väl kanske huvudsaken paprika med lite vitlök och chili. Ja. För chili känner jag ingenting, kan jag säga. Det är ju inte starkt. Nej, fast nu pratar ju du med en person som är av den milda sorten. Mm-hmm. Så jag tycker att jag känner, men det är ju inte så att det liksom hettar i halsen. Nej, måste jag slicktest med. Fan. Ja, men precis. Jag har ju sparat den här för det. Vad bra. Jag vet inte fasen om jag känner någon paprika heller direkt. Eller? Är jag ute och cyklar nu? Jo, men det är du nog, för jag tycker att det smakar paprika. Kanske med det fel på. Det var du som sa det. Nej. Det var min mamma. Vad tycker du nu då? Ja, jag tycker väl kanske inte att det var någon superhöjdare. Nej, det här är nog inget som jag kommer gå och köpa i butiken själv. Så, om man säger. Till fredagsmyset. Jag kommer ge betyg finger. Det var inte äckligt på något sätt, men det var nej, det var inget. Ja, nej, men då är ju jag den positiva i det här gänget då. Så jag ger betyget. Så. Fuck you. Som ni ser så kanske jag har, ni ser att jag har Mikael på tröjan idag. Och Mikael har också Mikael på tröjan idag. Oh. Jag tycker att det är ganska likt faktiskt. Tycker ni? Kommentera below. Below. Whatever. Ja, alltså tumme upp för dig och en sån för mig. Ja. Så det är lite sådär. Ja, men där. Men jag tyckte ändå att den var smakrik var den. Och jag kände smaken av paprika och lite vitlök. Chili lite, det är lite diffust. Mm, Men det hände ändå något. De gifte sig. De gifte sig faktiskt, jo, tyckte jag. Smaken är som baken. Så är det. Brun. Ja. Men vi ses väl nästa avsnitt igen. Ja, men det gör vi. Ja, då ses vi då. Det gör vi. Hej då. Hej då.